Mikael Schelin, guldskeden, jobbar från andra änden. Jag optimerar inte, jag förstör saker. Jobbar med prestandatester. Ska vi börja med en liten handuppräckning. Hur många här inne som är det som får sina grejer prestandatestade innan ni går live? Oj. Det finns lite kvar att göra. Det är ju kul att alla här jobbar så hårt med att optimera sina sajter. Ibland hjälper inte det. Jag tänkte visa en liten tendens vi har sett idag. Det är många som missar på samma sak. Så att jag ska visa tre exempel och dra en liten slutsats bara. Och det är lite grann så här. Har ni tillräckligt mycket bandbredd? Det är frågan då. Är det tillräckligt fett? Vi ska ju trycka rätt mycket information och data genom rören, även om ni optimerar och minimerar och till och med tar bort alla blanksteg i era JavaScript så att de blir ännu mindre data att skicka. Döper alla spacers till S och så vidare. Det är mycket som ska igenom. Det är ganska självklart. Stort rör, mycket bandbredd. Det är mycket skit som åker igenom. Litet rör, då får ni inte igenom så mycket. De tre exemplen jag ska visa idag, de har alla haft mycket bandbredd. Så här, jättestora rör in i drifthallarna. Man får in väldigt mycket fiber i de här rören. Första exemplet, en spelsajt. Casino, poker, drar väldigt mycket trafik. Drar väldigt mycket pengar. Funkar det inte så är det som att stå och hälla ut miljoner kronor i sjön bara. Lite kritiskt för dem. De skulle köra igång en ny reklamkampanj på Riks-TV. Inte i Sverige då. Ett land i Europa med mer än 50 miljoner invånare. Ganska många som tittar på det då. Rätt viktigt att det funkar när alla börjar klicka. De hade börjat problem. De skulle gå live på måndag och kom på fredag. Att vi kanske ska testa innan vi går live. Det brukar se ut så. När det är bra, då kommer man på det lite innan. De hade ju räknat ut baklänges då. Att det kommer att vara ganska mycket trafik. Så vi har en jättestor sajt. Nu har jag snutt den här bilden från MySQL. Bara för att visa principen. De valde att bygga sin drift scale out. Det var deras driftarkitektur, det vill säga massor med servrar på fronten och stor databas bakom. Rätt vanligt. Så brukar de flesta göra. Och så lite brandväggar och lastbalanser och lite annat skrot som man måste ha. De hade räknat baklänges, kom fram till att den här kampanjen kommer att bli jätteframgångsrik. Vi har gjort våra marknadsundersökningar. Vi kommer att få 20 000 nya samtidiga användare varje sekund. Det är hysteriskt mycket trafik. Det hade de räknat ut och de hade liksom gjort sin arkitektur och optimerat sin sajt. Trimmat stenhårt. De hade trimmat ner den här sidan som folk går till 65k. Det är rätt bra med bilder och skript, allting 65k. Det är ju bra. 1800 användare i sekunden. Det här är nya användare. De har ingenting cashat. Allt nytt. Då drar vi oss 93 megabit per sekund. Sen kom vi inte längre. De skulle ha 20 000. Vi kom till 1800. Det är något som är fel då. De hade en brandvägg som var begränsad till 100 megabit. Det går inte att trycka mig igenom. De har jättebra sajt. Jättebra allting. De hade köpt hostingen hos en välrenommerad leverantör som var bra på detta, men de hade bara betalat för 100 megabit i brandvägen. De kom ju på det när vi talade om för dem att det var lite trångt i röret. Så det hjälpte inte bara att ha jättemycket bandbredd och göra alla optimeringar som gick att göra. Utan man får faktiskt köpa rätt grejer också. Ta ett nytt exempel. Nu hamnar vi i det här landet. En webb-tv. Ett webb-tv-program som ska lanseras på en traditionell mediasajt. Nej, det har en bild på tv-webb, men det är lite överlapp.
Det ska de lansera. Ganska stor kampanj, driver mycket trafik själva. Ganska duktiga, har bra drift, mycket trafik idag, vet vad de gör. Men de har väljer att göra en annan arkitektur. Istället för scale out så gör de scale up. Det vill säga att de köper en jättebiffig server och trycker in allting på. Kan man också göra, inget fel i det. De räknade med att ha 5000 användare samtidigt. Samtidigt är det lite töjbart begrepp, så vi skruvar ner det till 5000 i sekunden. Och sen var de jättesmarta. Webb-tvn i sig skulle ju inte gå genom sajten, utan då hade de skaffat ett CDN. Ett distributionsnät som lägger ut det så nära klienterna som möjligt. Det var ju rätt smart. Men eftersom det här är en mediasajt så är deras sidor lite större. En halv meg. Det är mycket bilder. Det handlade om mode. Ännu mer bilder. Ja. 190 kom vi till. Det blir mer än 95 megabit, men här har vi i alla fall lyxen av att kunna casha lite och ha återkommande användare. Vi kom till 190 och de skulle ha 5000. Då blir det lite jobbigt igen då, men ja. Den här jättebiffoservern då hade nätverkskort som bara klarade 100 megabit. Det här var ett problem då, för det här var en lördag och de skulle gå live en måndag. Det fanns ingenstans att köpa nätverkskort till den här jättebiffoservern. Så de gick live och allt gick åt skogen, såklart. Men de tyckte det var kul, för då kunde de hävda att de hade haft jättemycket större framgång än vad de hade planerat för. Kommer till mitt tredje exempel. En resesajt, det är inte denna, det är bara lite placeholder. De vet vad de gör, de har drivit sin resesajt jättelänge. De vet hur trafiken ser ut, de vet vad kunderna gör, de kan jättemycket om det. De kör ganska stor Windows-driftmiljö. De ska migrera den från 2003 till 2008, så ska de göra en massa uppgraderingar och optimeringar och spara pengar, tror de. De har tänkt lite i alla fall. De vill göra så här baseline-tester på sin gamla miljö, så vill de uppgradera den och så vill de testa i sin nya miljö och säga hur mycket bättre har vi blivit. Har vi blivit så här mycket bättre? Vad gav det här? Nu ska jag inte ha så mycket siffror. De visste exakt vad de ville ha. De visste att de skulle ha 80% som bara surfade runt på deras sajt och 20% som gjorde faktiska bokningar och gjorde någonting. Det är väldigt hög turnover, 20% av de som är på sajten, men ja, jag tar inte de andra siffrorna, ni förstår poängen så här. Ja, de hade så fin kombinerad cache och lastbalanseringslösning längst fram. Den klarade bara 100 megabit per sekund. Så vi är lite synd. Så vi migrerar till 2008, uppgraderar driftmiljöer. Kör nya tester. Ja. De gjorde inget åt problemet. Det är fortfarande 100 megabit i den här cache- och lastbalanseraren. Tre exempel här. Det här är förut en sång av Eddie Skoller. Jag är inte könsdiskriminerande. Den heter så. Jättemånga som bygger jättefina sajter så här, planerar världsherravälde, en miljard besökare, optimerar att man blir blå i huvudet. Och sen driftsätter vi och så har vi 100 megabit i någon komponent in. Jättekul. En trend vi ser just nu hos rätt många. Så att alla känner Arne. Det är lite så här. Lämnar jag liksom tre saker så här. Kolla vad ni har. Räkna efter lite i förväg. Och så tänk. Så slipper ni springa in i vägen så här. Kolla. En kvart. Frågor?
frågor? Bra. Tack så mycket. Du kan stanna kvar en liten stund. Jag tänkte, är det, för de flesta här så kanske det inte är ett problem att ha 100 megabits nätverkskort. Man klarar den trafiken. Hur vanligt är det att man stöter på den typen av tekniska begränsningar även på mindre webbplatser? Jag såg någon som frågade på Twitter, hur många är det som använder hårdvarubrandväggar och hur många är det som kör genom en Unix-server till exempel? Finns det den typen av tänk man ska ha med innan man lanserar? Jag skulle säga att de flesta driftar hårdvarubrandväggar. De flesta köper ju hostingen. Mm. Kör ju inte själv i egen regi. Kör man i egen regi så är man Aftonbladet stor, ungefär. Mm. Mm. Så att man köper den tjänsten som finns oftast. Mm. När ni gör tester, hur går det till rent praktiskt? Vilken typ av tester gör ni? Vi kör ju lasttester, lite slarvigt beskrivet, men det är ju alltid från stresstester. Vad händer när det går sönder? När går det sönder? Belastningstester för att se, klarar vi målen? Var går det sönder om vi inte klarar målen? Vilka tekniska grejer är det som går sönder? Är det CPU? Är det minne? Är det IO? Just nu är det väldigt mycket IO som är problemet. Mm. Utmattningstester. Utmärkningstester? Utmattning. Ja, utmattningstester. Ja. Det var skånskan som... Ja. Har vi några frågor till Mikael från publiken? Inga frågor? Då släpper vi upp Ragnar som får dela ut hederspris. Här har vi då en skiftnyckel. Från ETC Tools ska jag säga också. Okej. Har någon sponsor? Vi valde mellan Backo eller ETC Tools, men det blev ETC Tools för de var billiga. Tack.